Vad det för ljuva dofter, vad det som luktar bäst? Jo, på Lundströms sommarställe är det surströmmingsfest. Och Anderssons och Petterssons, de trängs vid samma bord. Och solen den går ner bakom den fjällöga nord. Alla sitter utomhus under svenska granars hus, mumsande på strömming i augusti månens ljus. Det har blivit tradition att de ska träffas varje år, för att käka upp så mycket salt av strömming de förmår. De tävlar om hur många fiskar de kan tvinga ner. Förra året satte Pettersson rekord med 23. Det är nu beviset skrål, det är skål på skål på skål. Och Lundström hänger med fast den hans mage inte tål. När burkarna är tömda och när stämningen är tryckt, plockar fruarna in disken och ser till att det blir snyggt. Och augusti månen lyser på en flottig pappersduk, och på Pettersson som ensam sitter kvar där full och sjuk. Lundström står och kastar pil med en sne och svajig stil, och Andersson har vinglat bort och somnar i sin bil. När natten är till ända och när alla gått till ro, stiger solen upp och lyser på ett litet, litet bo. Och på påsarna med rester som står lull i stug och knut, det är så tyvärr med fester att de måste få ett slut. Men till nästa år, min vän, ska de återses igen, för det har de lovat.